Välkommen till Hunnebo Live som inte är i Hunnebo idag utan vi är i Floda strax utanför Göteborg. Och här träffar vi Björn och Tommy som ska prata om sina mopeder inför Mopperallyt den 11 juli i Hunnebo stan. Häng med! Ja, här kommer ni på mopeder. Ja, vi tog en liten söndagstur så här. Det kan ju passa en fin dag. Tränar ni för något särskilt? Ja, men det gör vi. Vi ska vara med 11 juli med Anders Frisk i Hunnebo strand. Det kommer bli roligt som vanligt. Vi har varit med där förr. Ja, vad är det bästa med att köra moped då? Ja, det är för att det går lite sakta och man får skruva lite och greja lite. Allting funkar ju ute hela tiden. Så det är lite roligt. Vad har ni för mopeder då? Vad har du för något? Jag har en gammal vanlig Porsche Dakota, en 81 tror jag det. Ja, det här är en Syndapp KS50 1970 års modell och den är aningen viktkompenserad för att det krävs i dagens läge. Man väger inte 55 kilo som man gjorde när man var 15 längre. Ja, får vi se om de kan köra iväg här då. Ja, får vi se. Om de startar vill säga. Den 11 juli klockan 12, då är det start på årets mopperally. Mellankajen i Hunnebo strand och jag, Bruce Springsteen, vi ska vara med, det kan jag lova. Vi tar täten precis som vanligt. Gå in och anmäler och gör det redan nu för vi har lite platser kvar. 11 juli, mopperally, Hunnebo strand! Där!